Skall så många lida. Blott. Skål, pappa. Skål då allesammans. Skål. Gudrun. Ja, ja, då flyttar ni också ner till Biskopsgården. Det var alla käkt och blev vi grannar. Kan du tända ljuset, Gunn? Jag har så himla mycket att släpa på, förstår du? Nej, men det var väl himla trevligt. Roligt att du tyckte om det. Ja, det gör jag verkligen. Här har du fått till dig, Gunn. Vad ska vi ha tvn? Ja, vi får väl se när vi får ord med det. Jag kan ju titta på det andra rummet. Okej. Okay. Jättetrevlig säng, Gunn. Varför är det tak på den? Det är en himmelsäng, Kurt. Ja. De där skynkena, ska de vara uppe eller ska de vara nere eller ska de vara hur som helst? Eller? Det kan man väl ha som man tycker. Ja. Ja, ser bra ut. Kurt? Vad är det, gumman? Tror jag går och lägger mig lite grann då. Gör du det, Gunn? Behöver du? Jo, du, Gunn? Ja, Kurt. Har du köpt mjölk till imorgon bitti? Ja, det har jag. Det står i kylskåpet. Ja. Du, jag tror att Tom är klar med en gång. Gör du det? Vill du ha något själv, Gunn? Nej, tack. Ja. Tuban. Du, Gunn? Ja? Jag kommer ändå att tänka på en sak. Det där med tvn. Du vet, Fossan har ju en hemma hos oss. Jag kan ta hit den. Den går inte så bra idag, men jag ska ju laga den. Kurt? Vad är det, Gunn? Kan du inte komma och lägga dig snart nu då? Ska nog göra det. Börjar känna sig seg. Inge Johansson! Johansson! Kom hit! Ingenjören ville snacka med mig. Vad är det? Ja. Det ser ut som någon ny slags propeller. Det här är inget skämt, Johansson. Nej, det får vi verkligen hoppas. Men här ska jag. Alltså, vi jobbar bara precis efter ritningarna, va? Det är ju inte våran sak att lägga oss i och ni jobbar på ritkontoret. Ja, det är inte vi som står för tankarbetet. Bara jobbar. Vem i helvete är ingenjör K. Olsson? Jag har frågat det mig. Ingenjör K. Olsson! Jag har ingen aning om. Ta reda på det då! Ta ner den här skiten! Ingenjör, kan inte stanna och se när den snurrar innan den går. Kör igång nu, proppen!
central. Hej, hej! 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 Bertil! Hej! Idiot! Har du problem, Bertil? Ska vi hjälpa dig med något? Hej, hej! Hej! Morgon! Goddag, det var Kurt Olsson. Jag hade stämt ett möte här med personaldirektören. Är det ni som är Kurt Olsson? Just det. Ja, varsågod, stig på. Herr Olsson är väntad. Ja. Det är Olsson. Det är Lindroth. Herr Olsson är här. Ja, varsågod, är den här vägen. Och då ska jag lägga den där så. Så Olsson, stig in här Olsson, Jag håller på att pröva efter. Att man ska pröva in min riktig, man ska spotta i lä. Ja, det spelar jag på. Ja, hur trivs han här då? Hur trivs Olsson på varvet? Johan Storm trivs. Ja. Massa käcka arbetskamrater och så. Ja, jag tycker jag har en hel del intressanta arbetsuppgifter också. Det tycker han. Hur länge är det Olsson har varit här nu då? Ja, det blir... Det blir... 3 veckor nu på måndag. Är ni intresserad av det där kanske? Va? Det var skojigt. Ja, ni förstår att... Oj, ja. Det där förstår ni. Jag har lagt ner oerhörda många arbetstimmar på det, förstår ni? Jösses! Det får inte jag inte. Det är en precisionsarbete det här, förstår ni? Och jag vet, jag har byggt en hel del modeller själv. Jaså? Jaha. Ja, Olsson, det har ju hänt en hel del på de här 3 veckorna. Va? Den här propellen på 209, hur gick det till egentligen? Ja, det var min svåger, Bertil. Ja, ingenjör Börjesson alltså. Va? Ja, just det. Ja, vi arbetar på samma avdelning, han och jag. Och så hade han... Ja, just det. Han hade gjort en ritning på en propeller. Ja. Och så sa han till mig att... Kurt, sa han. Ja, så kan du gå ner och kopiera av den här? Ja, och så... Ja, jag gjorde det. Sen blev det så. Det var inte så att ni ändrade lite grann på ritningen? Så. Ja. Det var några detaljer som jag tänkte man kunde... ändrat. Ja, jag märkte det. Ja, men så undertecknar ni ritningen med ingenjör K. Olsson. Är ni ingenjör? Jag var ju anmäld på Hermos innan jag gjorde lumpen. Ja. Sen... det såg bättre ut på något sätt på ritningen med ingenjör. Så jag skrev det där. Ja. Den här propellerhistorien har ju kostat varvet en hel del. Närmare 1,8 miljoner. Oj! Ja. Och jag får väl säga att tyvärr så finner jag inte den här konstruktionen användbar för tiden. Liksom tiden talar emot den på något sätt. Ja. Men också, det kanske ligger bra att säga att det är många krafter som verkar för att Olsson ska sluta. Inte minst ingenjör Börjesson. Bertil. Så, ja. Personligen. Så tycker jag att herr Olsson är värd en chans till. Försiktigt nu. Oj. Snäll Olsson, lämna det där. Och snäll och lämna det, sa jag. Kan inte Olsson gå i snö? Snälla Olsson, gå ut. Det fan är den också. Jag sa bara en chans till. Jävla karl. Kurt? Vad är det, gumman?
Vad håller du på med? Ska du få se när det blir färdigt? På tal om det förresten, vet du vad jag har fått? Nej. Ett nytt jobb. Har du bytt? Jag var inne hos direktören idag. Och han ville att jag skulle ha lite mer att säga till då. Imorgon börjar jag på den avdelningen som har det mesta att säga till dem på hela varvet. Så. Nu är den färdig. Tycker du om den, Gun? Jo. Vad är det för något? En läslampa. Ja. Vad har du tänkt att vi skulle ha den då? Sovrummet. Ska du pröva den då, eller? Spjuter. Och vad har du för problem då? Kan jag hjälpa dig med någonting? Kött. Jag vill ha ut gaffeltrucken där. Och vad ska du med den till? Vi ska lyfta lite grejer på 207an. Vad då för grejer? Lite olika grejer. Men jag kan tala om för att det är så tungt så vi orkar inte att bära det. Ja, om inte du hjälper till förstås. Jag är ledsen, jag kan tyvärr inte hjälpa dig med den. Vi har ingen inne just idag. Nästa! Nej, men Kurt, det står ju en del. Ta hit trucken. Alltså, den trucken ska stå där, för det är möjligt att vi Kurt, behöver den här nere. Jag släpper inte den idag. Idag. Nästa! Hej, Kurt. Vad trött jag blir. Hej, jag nu. Har du någon pen nu? Ja, det kan vi väl alltid ordna. Vänta lite bara. Och vad händer här borta? Jag har inga brickor. Har jag inga brickor? Det är en sån som inga dricker och han ska ingenting ha. Just det, han ska ingenting ha. Däck, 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 däck. Vad sa du, Anna, att jag kunde hjälpa dig med, sa du? Några pennor, tack. Jo, visst kan vi ordna det. Hur har du det på lönekontoret, Anna? Ja, det är otroligt trevliga flickor där uppe. Mm. Och snälla är de. Anna, imorgon är det vår stora dag. Vill du skriva på det? Ja, visst. Det ska bli otroligt trevligt. Det var en himla bra kurs. Vi var på det. Tur att vi gick dit. Ja. Kan inte ni få fingrarna ur... Jag har inte tid att stå här hela dagen. Ursäkta mig, men det kanske inte är känt att det faktiskt är högertrafikomläggning imorgon. Kanske ska du ha nu? Tack. Jo, jag har ingen bil. Vad ska du göra åt det då? Ingenting. Nej, tänkte det. Alltså Arne och jag, vi ska vara högertrafikomläggningssäkerhetsvakter och vi har gått kurs på det. Nej. Det gör vi för att hjälpa dig. Åh, herregud. Morgon. Det var högertrafikomläggning. Har vi bil? Var står den? Ja. Då tar vi och flyttar över den till höger sida. Och så ställer vi den i färdriktningen. Nu? Nu ja, just nu. Vi har en timme på oss. Om vi alla hjälps åt med det här så ska vi nog kunna lösa det på ett smidigt sätt. Men lägg om! Nej. Herregud, hur kör du, människa? Ja, det går bra! Ja, kom igen! Hej då! Kurt Olsson! Kom igen, fröken Larsson! Har ni bil? Bil? Ja, bil! Sätt den så att det blir högre! Käpp! Kom här, du! Ja, det är omläggning till höger, fröken Larsson. Och det gäller oss alla! Nej! Lägg om, sa jag! Vi ska vänta! Vänta, vi ska på hög! Upp! Och sen, vad tror du händer imorgon? Nej, men vi har ju inte fan i den morgondagen på! Vad tror du händer imorgon om alla ska flytta här imorgon? Mitt i bilen rör och allt gjort det! Gå! Flytta bilen, har jag sagt! Är du klok? Ja, nu! Flytta bilen! Flytta bilen! Jag håller på. Håller på, kan göra något. Du tar nästa. Det är nycklar.